Så där, då befinner jag mig i Kopparberg idag tillsammans med Eva-Lena Johansson. Vem är du och vad är din roll i Hopajola? Min roll i Hopajola är att jag representerar politiken från regionen och i styrelsen så är jag vice ordförande. Just det. Ja. Vad har det här uppdraget att sitta i Hopajolas styrelse, vad har det betytt för dig? Du har ju suttit några år, eller? Ja, fördelen med att ha suttit många år är att man har fått vara med om otroligt mycket. Man har fått lärt känna länet på ett helt annat vis kanske än man som vanlig person får göra. Vi har en fantastisk natur från södra upp till den norra delen som dramatiskt förändras emellanåt. Så det har varit fantastiskt att få vara med på den här resan. Ja, just det. Har du något speciellt minne eller något sådär som du känner att du vill berätta om ifrån den tiden som du har suttit ihop i Jolas styrelse? Ja, egentligen inget speciellt mer än att det arbete som görs i styrelsen är väldigt fantastiskt och minnesvärt på alla sätt och vis. Styrelsen har ju en sammansättning med olika experter, länsstyrelsen, skogsstyrelsen finns med, föreningarna som jobbar med olika frågor finns med. Så det finns en otrolig bredd och kompetens och det är väl någonting som jag tycker är otroligt minnesvärt, det här med hur man har fått den här sammanförda kompetensen, hur mycket den ger när man alla bidrar med sitt och det är väl någonting som jag tycker är ett otroligt fint minne och väldigt lärorikt har varit. Vet du själv hur många år du har varit med nu? Nej, men det är ganska många år faktiskt. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag är ju också kommunstyrelsens ordförande och kommunerna är ju medlemmar och var väl representerade också tidigare på ett annat vis när Hopajola bildades. Så att jag har varit med väldigt länge, men jag kan inte riktigt säga exakt hur länge. Nej, Hopajola har ju firat 25 år för i fjol, alltså 1994. Så ja, jag har varit heltidspolitiker, jag går in på 19:e året, så att jag var nog ganska tidig när jag blev inne i uppdraget. Så att ja, just det. Och du satt också ordförande i regionens vilt- och naturvårdskommitté. Ja, just det. Och fritid till län på den tiden när det begav sig. Ja, så naturvård ligger dig varmt om hjärtat, naturvårdsfrågor? Ja, det gör det absolut. Ja. Vad tror du att Hopajola har betytt för länets kommuner? Jag tror att det har betytt väldigt mycket och jag tror att det är ganska unikt att man i länet med samtliga kommuner jobbar på det här sättet. Det är alltid så att när det finns väldigt mycket frågor som på dagordningen så de här som icke-lagstadgade har ibland en förmåga att försvinna lite grann. Men när vi jobbar tillsammans, man påminner varandra, man lär av varandra. Ibland är det här liksom pricken över i att man har möjlighet att få ett litet bidrag till en inventering, kunskapsöverföring. Hopajola har haft utbildningar för politiken och så vidare. Det är sånt som behövs, att det finns flera parter med och driver på och är ett stöd också. Och jag vet ju att i vissa kommuner så har ju Hopajola bidragit till ett stort antal naturreservat. Så. Ja, absolut. Ja. Och det är ju ett av Hopajolas viktigaste syften är just det där att skydda och vårda, eller att ge bidrag till skydd och vårda av värdefulla naturområden i länet. Har du själv något favoritområde? Det finns egentligen jättemånga och alla är ju unika på sitt sätt. Det jag särskilt kommer ihåg, och jag är ju lokalpatriot som sagt, är Salbo Knös som ligger i en del av vår kommun och som är ett väldigt dramatiskt reservat och ganska otillgängligt och svårt att ta sig dit, men det är otroligt fantastiskt. Sen är jag ju lite så också att jag, som du säger, är intresserad av frågorna. Jag bor ungefär ett stenkast från Nittdalen som är ett väldigt stort sammanhängande reservat med otroligt olika delar. Och det är ju mitt vardagsrum kan man säga. Där vistas vi ofta och cyklar och går. Och det är helt fantastiskt att ha närheten till den här fantastiska naturen. Det låter väldigt fint. Och just Salbo Knös som du nämnde är ju ett av månadens reservat nu i höst.
Ja. Så i slutet på oktober så har vi ju en reservatsgrej. Jag tror att det har varit lite anonymt annars att säga. Och sen i och med att det är lite otillgängligt och en bit att gå och det är mycket uppför och så vidare. Men fantastiska svampställen efter stigarna där, så att kan verkligen rekommenderas. Ah, härligt tips. Tack så jättemycket, Eva-Lena. Ja, tack. Mm.